Vi ber. Barmhärtige Gud, du som visar oss din allmakt genom att förlåta. Hjälp oss att inte förkasta din nåd, utan håll fast vid dina löften så att vi får del i det himmelska goda. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Hör så dagens texter. Den gammaltestamentliga texten är från 5 Mosebok, kapitel 30, vers 11-16. Mose sa till Israel: det bud som jag idag ger dig är inte för svåra för dig, och det är inte långt borta. Det är inte i himmelen, så att du behöver säga: vem vill för oss stiga upp till himmelen och hämta det åt oss och låta oss höra det så att vi kan följa det? Ordet är inte heller på andra sidan havet, så att du behöver säga: vem vill för oss fara över till andra sidan havet och hämta det åt oss och låta oss höra det så att vi kan följa det? Nej, ordet är dig mycket nära, i din mun och i ditt hjärta, så att du kan följa det. Se, jag lägger idag fram för dig livet och vad gott är, döden och vad ont är, då jag idag befaller dig att älska Herren din Gud och vandra på hans vägar och hålla hans bud och stadgar och rådslut, för att du må leva och föröka dig och för att Herren din Gud må välsigna dig i det land dit du kommer för att ta dig i besittning. Episteltexten är från Uppenbarelseboken, kapitel 2, vers 1-5. Skriv till församlingens ängel i Efesus. Så säger han som håller de sju stjärnorna i sin högra hand, han som går omkring bland de sju ljusstakarna av guld: jag känner dina gärningar, ditt arbete och din uthållighet, och jag vet att du inte kan tåla onda människor. Du har prövat dem som kallar sig apostlar men inte är det, och du har funnit att de är lögnare. Ja, du är uthållig och du har uthärdat mycket för mitt namns skull och har inte tröttnat. Men det har jag emot dig, att du har övergett din första kärlek. Tänk därför på varifrån du har fallit och omvänd dig och gör dina första gärningar. Annars, om du inte omvänder dig, ska jag komma över dig och flytta din ljusstake från dess plats. Vi knäpper händerna och ber. Ja, kära Herre, du som kallar och väntar, så ber vi att du inte skulle kalla och vänta längre. Om det är så att du står utanför någons hjärta här. Och Herre, öppna blinda ögon. Låt döva öron få höra. Låt hårda hjärtan få smälta, så att du kan rida in. Du som kommer nådig och segerrik. Jag kom du Herre och rid in i någons hjärta idag. För första gång eller på nytt. Amen. Dagens evangelium är från Matteus 11 och 20, och vi läser där i Jesu namn. Sedan började Jesus gå till rätta med de städer där han hade utfört sina många kraftgärningar och förebrådde dem att de inte hade omvänt sig. Ve dig Korasin, ve dig Betsaida. Ty om de kraftgärningar som var utfört hos er hade blivit gjorda i Tyrus och Sidon, skulle de för länge sedan ha omvänt sig i säck och aska. Jag säger er, för Tyrus och Sidon ska det på domens dag bli lindrigare än för er. Och du, Kapernaum, ska du kanske upphöjas till himlen? Nej, ner i helvetet ska du fara. Ty om de kraftgärningar som har utförts i dig hade gjorts i Sidon, skulle det ha stått ännu idag. Men jag ser er, för Sodoms land ska det på domens dag vara lindrigare än för dig. Amen.
Vi ska börja med att nämna något som vi hörde från Uppenbarelseboken här. Annars ska jag komma över dig och flytta den ljusstake från dess plats. Ljusstaken flyttas från sin plats. Det var också det som vi hörde om. Korasin, Betsaida och Kapernaum. De hade fått en nådetid. Men hur skulle det gå på domens dag? De hade inte tagit emot ljuset. Och så flyttade ljusstaken vidare. Och så kom ljusstaken genom evangeliets förkastelse till vårat folk. Ljuset det kom hit till Norden. Evangelium kom hit till Småland. Och så har ljusstaken lyst och lett vilsna själar in till frälsningens hamn i många år. Och så är det som att Herren kommer och säger idag: omvänd dig, annars flyttas ljusstaken från dess plats. Ska det bli så att man ska söka efter Guds ord i vårt land utan att finna det som det står om i Amos? På grund av vad? Jo, att folket inte ville omvända sig. Att de kristna inte ville omvända sig. Jag vet inte om ni har varit med om det någon gång. Där det har varit mörkt och du inte haft något lyse. Och du menar inte bara 5 minuter när du kanske skulle ta dig fram till toan i hemmet och du vet var den finns. Vi var en gång på en övning i november. Och det fanns inte en stjärna på himlen och det var alldeles grått. Och det var mörkt. Det var mörkt som om man hade stoppat ner huvudet i en säck. Och så skulle jag och en kompis hitta tillbaks till de andra. För vi hade varit och spanat på dagen. Och så var det mörkt så man såg ingenting. Tänk att vara i ett sånt mörker där man inte ser någonting andligt sett. Inte hitta vägen. Man kan ha gjort nästan vad som helst för att få lite ljus. Men det fanns inget ljus. Inte ens med våra IR-lampor man kan se såna med ljusförstärkare hade vi. Som förstärker ljudet ungefär 6000 gånger. Så man kan se världen i ett grönt ljus och gå som på dagen. Men det fanns inte ett ljus som gick att förstärka så vi kunde se något. Så vi fick tända en IR-lampa som kunde lysa i mörkret. Ska det komma över oss, vårt folk, vår bygd, vår församling, ett sånt mörker, att ljusstaken flyttas bort? Eller lever vi i en daglig omvändelse så att ljuset, att ljusstaken, att Jesu nåd får skina över oss? Det finns nämligen ingen räddning i att vara bättre än i Svenska kyrkan. Det finns ingen räddning i att vara mer konservativ än de andra. Det finns ingen räddning i att ha de rätta meningarna. Nej, det var inte det som han fick höra. Han hade övergivit sin första kärlek.
Det var inte det att han inte tyckte om Jesus längre. Men han var inte på första platsen. Och då säger Gud, då måste jag flytta ljusstaken. Så frågan idag är inte om du är religiös eller intresserad av kristendom. Inte ens om du har tänkt dig till himlen. Men frågan är om det är ditt första mål. Ditt första. Har Jesus första platsen i ditt liv? Det är inte frågan om han har en plats i ditt liv. Din första kärlek. Vi ska gå till dagens text. Den börjar med sedan började Jesus. Vi förstår att det hör ihop med det som vi läser om innan. Och vad läser vi där? Jo, då säger Jesus i vers 16 i Matteus 11. Vad ska jag likna detta släkte vid? De liknar barn som sitter på torgen och ropar till andra barn. Vi har spelat flöjt för er, men ni dansar inte. Vi har sjungit sorgesånger, men ni grät inte. Johannes kom och varken äter eller dricker, och man säger han är besatt. Människosonen kom och han äter och dricker. Och då säger man, se vilken frossare och drinkare. En vän till publikaner och syndare. Men visheten har fått rätt av sina barn. Bortskämda barn. De spelade glädjesånger, men det var ingen som gladde sig. De sjöng sorgesånger, men ingen grät. Varken det ena eller andra, det berörde. Är det så för dig? Att när vi spelar glädjesånger, när du hör evangeliet förkunnas om Jesus och hans blod som renar från all dina synder, all dina verkliga synder, då blir det ingen glädje. Och när lagen förkunnas så du borde gråta över ditt förtappade tillstånd, ja då gråter du inte. Är det så för dig? Att ljusstaken har flyttat ut från ditt hjärta. Så det är liksom bara en lagom lunk. Det går så för judarna, för som för Israels folk. De tuffar på. Och dagarna går och kommer och man gör så gott man kan. Och det ska nog lösa sig till slut. Visdomen har fått rätt av sina barn. Världen förstår inte. Världen förstår ingenting om syndasorg eller frälsningsfröjd. Det verkar vara en dårskap. Och välja Guds rike först? Nej. Vi har ju fått någonting här uppe. Det är väl viktigt att vi får gjort det här och det här. Det är väl orimligt att, och så har den onde fått oss att bara tänka. Som han lurade Eva i lustgården. Nej, det kan det här verkligen vara sant? Och så står det, och nu såg hon att trädet var gott att äta av. När hjärtat kom bort ifrån Guds ord, när ljusstaken flyttade därifrån. Då blev allt det andra så lockande. Och så tog hon och åt. Kanske finns du här idag som äter av förbjudna frukter. Ja, det kanske inte är flera och synder. Det kanske är synder som ingen annan vet.
Det kanske bara en synd. Det var en frukt i Edens hage. Och så kom fördömelsen över alla. Över den ovilliga släkten. Där kommer så Jesu verop. Som vi hörde om i dagens evangelium. Det står också i första Korinterbrevet 1 och 18. Till detta budskap om korset är en dårskap för dem som blir förtappade. Men för oss som blir frälsta är det en Guds kraft. Ja, det ser ut som en dårskap. Och välja Guds rike först. Men det är Guds visdom. Korset först och kronan så. Men nej, man vill inte bära korset. Man vill inte erkänna sig själv som hjälplöst förtappad. Och att det bara finns frälsning för mig i att tro på Jesu blod. Och så kommer veropen. Ve dig, Korasin. Ve dig, Betsaida. Jesus han jämför Korasin och Betsaida och Kapernaum med tre hedniska städer. Tyrus, Sidon och Sodom. Vi vet hur det gick för Sodom och Gomorra. Det gick under i eld och svavel. För ondskan hade ropat till himlen. Och ändå så ska det bli lindrigare för dem. Än för de som har fått så mycket ljus från ljusstaken. Som de hade fått i Korasin, Betsaida och i Kapernaum. Den stad där Jesus hade bott. För Sodoms land ska det på domens dag vara lindrigare än för dig. Men då kanske du frågar när Jesus säger till om de kraftgärningar som har utfört hos er hade blivit gjorda i Tyrus och Sidon skulle de för länge sedan omvänt sig i säck och aska. Då kanske du tänker ja men varför fick de inte som de andra kraftgärningarna så att de omvände sig? Det är fel fråga att ställa. När jag gick i jägarexamen så skulle man skjuta på en hare. Man skulle skjuta en gång när den sprang dit och en gång sprang tillbaka. Två skott med hagelgevär. Och så skulle man ha, jag tror att det var 9 kulor man skulle ha. 9 hagelskott skulle sitta i den här haren. Och så var det en som gick fram och tittade på sin hare sen och så var det 6 kulor. Var är de 3 andra, sa han. Nej, sa han som hör jägarexamen. Var de 350 andra? Det är det som är frågan. Det är 350 kulor i ett hagelpatron. Det är inte 3 som saknas, det är 350. Vi har så lätt att ställa fel frågor. Svaret var att de hade fått alla så mycket som de behövde för att bli frälsta. Inte ens dåren ska fara vilse, står det. Ingen ska kunna säga att nej, jag har fått veta för lite för att det är Guds fel om jag går förlorad. Nej. Hur ofta har jag inte velat samla er som hönan samlar kyckling under vingarna? Men ni ville inte. Ni ville inte.
Han tog inte emot det. Ingenting att skylla på. Ingenting att skylla på. Nej, tvärtom. De som hade fått veta så mycket hade ett så mycket större ansvar. Kan vi tänka på Jesus och farisén och skriftlärda. Det är ingen han talar emot så ofta. Eller i alla fall så skarpt som dem. Ni undervisar lagen. Vi borde veta det här. Det står att inte många bör bli lärare. De ska få en så mycket hårdare dom. Har du tagit vara på det ljus som du har fått? Det är frågan. Ibland kanske vi suckar om ljus och kraft. Vi kan tänka på de svunna tiderna då de stora predikanterna samlade skaror. Så de var i tusental kring. Och så tänker vi, tänk om vi hade haft ljus och kraft som dem. Jag sa det en gång till en god vän. Och sucka efter ljus och kraft. Och då ställde han frågan, har du tagit vara på det ljus du har fått? Tror vi att vi ska få mer ljus och kraft om vi inte tar vara på det vi har fått? Jag vet inte om det var förra söndagen eller förra som Gunnar predikade om och var trogen i det lilla. Har du varit trogen i din plats som du har fått? Eller har du satt ljuset under skäppan? Vi som har fått ta emot så stor nåd, så mycket ljus, må vi be om att det inte ska vara för oss som förkorats in Betsaida och Kapernaum. Nej, må det vara så att vi drivs in till honom. Ju mer vi ser av vårt fördärvade hjärta och ropar, Herre fräls. Jag tror, hjälp min otro. Eller, Herre, du ser att det är så mycket som vill ha första platsen i mitt liv. Eller, rensar du mitt hjärta från det slagg som ännu hänger kvar där. Ge mig att leva mer för dig. Ge mig att leva närmare dig. Hjälp mig att leva i ljuset. Och hjälp mig att de gånger jag faller och gråta över min synd och fly in till nådastolen. Det står i en norsk sång, fritt översatt till svenska. Av döpta vimlar stad och land. Men var är tronens brand? Vad hjälper det vi vet du döden för oss led? Om vi ej kan stå mot Satans list i trohet fast och visst. Gråt när Jesus talar till dig om din synd. Men gläd dig också. När nådens ord lyser som ett fyrtorn, ett sjunkande skepp in till säker hamn. Var inte som dem som var som ouppfostrade barn, som varken var nöjd med det ena eller det andra. Nej, välj livet. Väl livet som vi läser om i femte Mosebok 30 och 15. Se, jag lägger idag framför dig vad livet och vad gott är.
döden och vad ont är. Då idag befaller det att älska Herren en Gud, att vandra på hans vägar och hålla hans bud och stadgar och rådslut, för att du må leva och föröka dig, och för att Herren din Gud må välsigna dig i land dit du kommer för att ta det i besittning. Och vi ska också läsa från Jesaja 1 och 19. Till sist. Om ni är villiga att höra, ska ni få äta av landets goda. Men om ni vägrar och är motsträviga, ska ni förtäras av svärd. Ty så har Herrens mun talat. Amen. Herre, skriv du dina ord i våra hjärtan. Att vi inte blir glömska höra och ljusstaken flyttas från oss. Men Herre, lys du in i våra hjärtan med din nåd, med ditt ljus. Att vi må komma med allt till dig och ge dig all ära. I Faderns, Sonens och den heliga Andes namn. Amen.